Och nu är det dags för kvittopoesi med Frias, med poet Patrik Hörberg och Martin Kyrsten, saxofonist inom improvisationsjazz. Varsågoda. Ja, då ska vi köra igång här då. Ja. Kopp, Konsum. Oxtorget, Sandgärdsgatan 44. Telefon kolon. +7070-7019960. Växjö. Organisationsnummer kolon 7295-00-1981. Kvitto kolon 003-52192. Datum var 24 mars 2014. Tiden var 9:03. Kassör kolon Kalle. Parentesklammer. Banan. Eko. Fairtrade. 395 gram. 986. Parentesklammer. Banan. Eko. Fairtrade. 250 gram. 6:24. Parentesklammer. Banan. Eko.
Fairtrade. 125 gram. 3 kronor och 12 öre. Parentesklammer. Banan. Eko. Fairtrade. 130 gram. 3 kronor och 24 öre. Parentesklammer. Ingefära. 9 kronor och 95 öre. Parentesklammer. Banan. Eko. Fairtrade. 140 gram. 4 kronor och 24 öre. Parentesklammer. Kaffe. Brygg. Eko. 44 kronor och 95 öre. Parentesklammer. Banan. Eko. Fairtrade. 290 gram. 7 kronor och 24 öre. Parentesklammer. Banan. Eko. Fairtrade. 360 gram. 8 kronor och 98 öre. Parentesklammer. Mörk choklad. Blueberry. 20 kronor och 95 öre. Parentesklammer. Eko. Fairtrade. Banan. 275 gram. 6 kronor och 86 öre. Parentesklammer. Timjan. 14 kronor och 95 öre. Parentesklammer. Banan. Eko. Fairtrade. 275 gram. 6 kronor och 86 öre. Parentesklammer. Banan. Eko. Fairtrade. 135 gram. 3 kronor och 37 öre. Parentesklammer. Holländska kafévåfflor. 33 kronor och 95 öre. Parentesklammer. Banan. Eko. Fairtrade. 290 gram. 7 kronor och 24 öre. Parentesklammer. Banan. Eko. Fairtrade. 360 gram. 9 kronor och 73 öre. Tårtbotten.
24 cm. Tredelad. 19 kronor och 95 öre. Att betala. 21 artiklar. 314 kronor och 56 öre. Tillbaka. 0 kronor och 0 öre. Spara kvittot. Kundens exemplar. Parentesklammer. Varav miljömärkta varor. 170 kronor och 86 öre. Öppettider, kolon. Alla dagar. 7.00 till 23.00. Tack och välkommen åter. Utropstecken. Det var det hela.